Ja, hej hej och välkommen till Figwip och ett helt nytt avsnitt av Plague Inc. Hej på det, Chris Wippit. Hej på det, Figwip. Hej på det, du. Jag tänkte... Nu ska vi se. Nu ska jag välja mitt land carefully här. Ja. Egypten. Ursäkta? Egypten. Varför är du så elak? Varför är Figgen så elak? Vänta du. Vadå? Vad är det? Det vet inte du. Nej, okej. Trevligt. Varför är Figgen så elak? Varför är Figgen så elak? Har du hört talas om vad som hände i Tanzania förra veckan? Nej. Nej, de hade fått så här, tydligen så är det något företag som har tagit fram ett så här testkit för det här som härjar runt i världen, va? Ja. Ett snabbt test, ja. Ja. Så att normalt sett tar det 40 timmar att få reda på svar, liksom, om man har det eller inte. Men det här testkittet då visar sig vara värdelöst för att Tanzanias president skickade in bland annat prover från en get, en liten fågel och en papaya och samtliga var smittade. Ja men sluta. Så det var inte så bra kan man tycka. Det är ju helt jättedumt faktiskt. Ja det är det faktiskt. Och då den organisationen som man borde liksom sätta sin trust till har fudgat upp. Och det är troligtvis någon som har varit stressad och bara, ja men det här känns bra. Och så kör man på det. Nej, ingen som har testat någonting liksom. Nej, det är lite pinsamt så att säga. Så flickan, så. Det låter ju väldigt pinsamt. Ja. Skulle jag vilja säga. Jag vet inte jag som dansar med den, men det låter ju väldigt pinsamt. Ja, det är ju, jag vet inte vad man kan jämföra med. Det är jämnt i alla fall idag. Vänta nu. Vadå? Symptom. Symptom. Nu, ja visst. Att... Det är som vanligt. Nu börjar jag gå om dig va? Ja. Men, skynda så... långsamt vet du. Skynda långsamt. Det är som jag alltid brukar säga. Jajamän. Okej. Nu ska jag gissa vart du har startat. Du har startat faktiskt i Kanada. I Kanada! Kanada! Jag vet faktiskt. Vad gör de där, de Kanada? Hur många huvudstäder har de i Kanada? 8, va? Ja, roligt. Det var kul. Det var kul jul. Kul jul, kul jul, kul jul. Hur många bor det i Tyskland? Nein. Körmänni. Jaha. Det kunde varit mitt svar. Det är faktiskt... Det var lite roligt. Ja, det var roligt. Det var roligt. Lite roligt. Heat resistant. Nu har ju du gått om. Du har startat Kina. Kina nej, nej. Varför skulle jag... Det är för du är så otroligt många redan. Jag är så många redan. Åh, oh, herregud. Nej, nu skickar jag den jäveln åt fel håll. Oh, jag skiter samman. Hata när det händer. Ja. Ja, men det snart hittar jag starting country, det är inga problem. Jajamän, du är välkammad utter. Jag vet inte, jag ska starta dig. Vad fan händer där? Symptom? Nej, det hoppas jag verkligen inte. Det symptom? Hoppas jag inte. Varför då? Varför då? Starting country. Ja, tycker jag. Coffin system. Symptom. Coffin? Ja. Vad händer där? Varför då? Det plingade till precis. Ja. Gillar du som tittar det här, då tycker jag att du ska tumma upp det här klippet. Ögonen bums. Ja, det är bara till att tumma upp. Ögonen bums. Ögonen rackar. Hur sländer man och tar dig eller något? Oj, den gamla gången. Ja. Det var inte igår. Nej, jag är expert på inaktuella referenser. Det har vi redan kommit överens om. Jag är expert på inaktuella spel. Det också. Ja. Jag hittade ditt country. Gjorde du? Jajamän. Nej, det har du inte alls. Jo då. Nej, jag har fortfarande min starting bonus. Jaha, bara en sån sak. Du har ju startat Indien, det är tydligt. Men varför är det där ditt country för då? Det är inte mitt country. Jag bara ser för, att det bara är för att du är i... Aha, du är i Brasilien. Det är jag tydligen. Ja, jag hittade din country. Det gjorde du faktiskt. Country Roads. Men varför är du i East Afrika för? Nej, det är inte faktiskt. Varför är det massa gula pluppar där då? Därför jag är lite överallt. Det är ju. Ja, men, det är det faktiskt. Men det är inte min starting country. Nej, det är det inte. Det är det inte.
Vad fan hände där då? Där som! Ja. Sydafrika var det då? Det var Sydafrika, var ju nästan samma sak. Syd och öst är inte samma sak. Och Sydafrika ett land, inte Östafrika. Ja, ja, ja. Du förstår vad jag menar. Ja. Sen, den här kartan har med en massa andra länder som inte är Sydafrika, men som ligger i södra Afrika. Ja, vad fan ska man ha nu då? Vad är det här för någonting då? Oj, oj, alltså det är inte lätt att bo i Saudiarabien nu. Det är det inte. Det är ångest där, vad det är där. Det är det faktiskt. Det är det. Det är det. Om jag får muterad sjukdom nu eller symptom, då kommer jag inte kunna ta bort den. Det är lite dumt av det. Det måste ja, man ska, liksom, åh herregud. Brasilien mår riktigt illa nu kan jag säga. Ja, det gör det faktiskt. Och hela Afrika. Ja. Fruktansvärt illa mår de där nu. Ja, jag är en miljard. Det är bra. Snart. Nej, det har jag faktiskt inte. Men du jobbar på. Ja, exakt så menar jag. Vi bytte en jävla lastbilstut. Kan vi få lite poäng här så vi kan göra någonting kanske? Nej, jag vill ha poäng. Jaha, du vill bara ho-ho. Jag vill bara ho-ho. Fan, det händer inte mycket där uppe kanske? Nej, det... I norra delarna... I de norra delarna, så att säga. Epitaxis symptom. Vad fan är epitaxis där? Epitaxi! Det är taxilagnen. Åh oh, gud vad du har smittat många nu. Ja, jajamensan. Jag börjar pilla lite i Indien och Kina nu. Det är papaya coconut. Come on, come on, come on, come on. Har du sett Dr. Alban senaste? Ja, den var rolig tyckte jag. Ja. Jag tyckte den var crazy faktiskt. Jättar han exploderar du någonstans? Du gick över 2 miljarder. Ja, fast jag hoppas inte jag blir smittad nu, för då är det symptomad. Det är Mexico kanske då? Eller Mexico! Ni, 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 din, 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 Mexico! Oj, vad händer där? Jag fick en symptom. I don't know. Det vet vi inte. I did not. I did not. Vad är det här då? Nu kommer jag, Vipit! Nej, gör inte det. Inte göra det. Inte göra det. Och där exploderar vi i Kina. Ja. Då säger du bara smask, va? Vad är det här nu då? Vad är Ryssland för ett land? Inte så här, men vad är... Det är det här stora, vet du, stora landmassan till öst. Det är det. Ja. Fan också. Där har du ju då östen med resten. Öster med gester. Jag sa östen med resten. Ja. Ah. Jävlar vad du har smittat folk nu helt plötsligt. Ja, men det var ju för att jag tog över Kina. Okej. Okay. Jag drabbar poäng jag då. Ja, jag har inte så många poäng faktiskt. Oh. Så att... Oh-oh. Koffing. Koffing, koffing. Nej, vänta, vad är det där nu då? Vad hände koffing nu då? Koffing! Ris i kistan, så att säga. Ja visst, vet du. Inflammationssymptom. Inte bra. Det var all skända, skända. Nu är det bråttom. Nu är det bråttom. Jävlar vad du... Jag ska ta i världen här, ser du. Jag tror att du gör det faktiskt, ja, idag. Ja, jag ska faktiskt. Kom långt, kom långt. Jag tror faktiskt att du gör det. Det går väldigt bra för dig nu. Nu börjar du öka ganska snabbt på Kina, Ryssland. Nu... Kina, Ryssland, sa han. Kina, Ryssland. Bara 5 miljoner. Ryssland. Miljarder menar jag. Ja. Det är typ Kanada och Nya Guinea. Vem kan nåda? Vad händer här? Vad händer för någonting? Nej, det är laget. Jaha. Det är tajt. 6,7 versus 6,4. Ja då. Ja då, Jenkins. Herregud. Jag vet inte vad jag ska... lägga dem här på rådet. Kanske låter mycket, men det är inte så mycket. Det skiljer bara 300 miljoner människor mellan oss. Det är rätt mycket. Konstigt nog så är det faktiskt väldigt mycket. Och där tar du USA, va? Och jord tar Kanada. Kom igen nu, Bosse! Nu har vi detta! Nu har du den snart, nu har vi den snart.
Hur har du den snart, Figgy? Ja, jädra, ska jag gå vinnare? Är det papaya? Nu skiter jag i det. Symptom. Coughing symptom. Hostar de coughing. Coughing, nu kör vi! Nu kör vi! Nu jädra! Droppsmitta! Sweating symptom evolved! Det blir paranoia och grejer här, ska jag säga. Psychosis, ja. Så, nu jädrar. Nu, vad fan, sweating system. Ändå, oh. World Focus curing papaya. Bum papaya, come along. Yeah, ineffektivity. Vad är det där då? Jag precis är bara. Fan, vad är det där, Thor? Shit. Syskor. Infection. Hur går det, Figgen? Vad är det du inte har, rättare sagt? Ja, du, jag vet inte, du. Haha! Nej, fy fan vad nära jag var där! Åh, du, det där var det tajtaste. Kolla mitt där. Vad är det? Och det gick 13. Snabbt för mig i slutet också. 13 miljoner perser det diffar på. Ah, fan, jag var så jävla nära. Jag behövde bara sätta ut en poäng till. Det här är nog tajtast matchen ever. 100% tajtast. Tajt, like a tiger. Vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp om ni tyckte om det här. Och glöm inte prenumerera. Om ni inte redan gör det, så ses vi någon annan dag i något helt annat. Varför låter du så konstig? Varför pratar du så konstigt? Okej, hej då!